Välkommen till Schackfyrans julkalender. Jag heter Jesper och varje dag fram till julafton så kommer jag att ge er schackproblem. Jag kommer lära er knep eller möjligen berätta en historia från schackets magiska värld. När man ska värdera en schackställning och förstå vem som står bäst så brukar det vara så att den som leder på poäng gör det. Ni kommer väl ihåg vad pjäserna är värda? Vi kollar. Kungen är ju ovärderlig. Damen är värd 9 poäng, tornet 5 poäng, löparen 3 poäng, springaren 3 poäng och bonden är värd 1 poäng. Men är det verkligen så att den som leder på poäng alltid också står bäst? Vad säger ni om den här ställningen? Om vi börjar med att titta på vem som leder på poäng så ser vi här att vit har en löpare och 4 bönder, 3 plus 4, 7 poäng. Svart har en löpare, 3 poäng och 5 bönder, 8 poäng. Svart leder alltså med 1 poäng. Men står verkligen svart bäst? Nej, han gör ju inte det, eller hon gör ju inte det. Därför att vit har i den här ställningen en A-bonde och det är en så kallad fribonde. Och de här fribönderna, de måste man alltid ta i beaktning. För det är nämligen så att den här fribonden, om vi tittar närmare på ställningen, går ju inte heller att stoppa. Utan den kommer att kunna komma över till andra sidan av brädet. Och vad händer då? Jo, vi tittar. När en bonde går över hela vägen till andra sidan, då förvandlas den. Den promoveras och då kan man välja om man vill ha en dam, ett torn, en löpare eller en springare av samma färg. Nästan alltid väljer man ju en dam eftersom den är värd mest. Och tittar vi nu så ser vi att det är något helt annat. Vi tar 9 poäng för damen, 3 för löparen och så 3 bönder, sammanlagt 15 poäng. Så nu är det vit som leder 15 mot 8. När jag var liten så fick jag lära mig en klassisk schackregel. En fribonde ska sättas inom lås och bom. Och det är just därför att en fribonde kan vända spelet fullständigt och inte minst då värderingen av hur ställningen är. Och om vi tittar på vår utgångsställning så är det också så att om svart till exempel hade haft sin kung på C6 istället för på G8 så kungen just kunde sätta den här bonden inom lås och bom, alltså ta hand om den så att den skulle nå den där A8-rutan och kunna förvandlas. Då hade det varit någonting helt annat. Nu hade svart lett med en bonde och det hade varit en korrekt bedömning också att det hade varit svart som stod bäst. Glöm nu inte detta. Fribonden ska sättas inom lås och bom. Hej då!